Rita, aha, 4229 eller 4226 i matte 2C. Rita ett lodagram där minsta värdet är 140, som vi kallar den här som är minsta värdet då, 140. Variationsbredden är 60, så den högsta måste vara 200, som jag har 150, 160, 170, 180, 190, sen 200. Bra. Nedre kvartilen är 160, så här är min nedre kvartil. Okej. Så här är jag nu, om man säger så, om man vill rita. Okej, så här är det jag. Medianen är 180, så här är jag också. Så man kan göra dem. Och sen, kvartilavståndet ska vara 30. Så har vi 10, 20, 30. Det måste vara 190 som är högst. Vad ni kan göra är att ni gör en låda. Kan ha det inte rakt just nu, men ni förstår tanken. Så. Där. Så har ni redan där. Och den tar ni en svans. Så. Och även där. Till minsta. Det är svans också. Så. När ni lådagram.